Hjälper du för vloggen? Jag är här tills imorgon faktiskt. Det låter jättekonstigt, men egentligen jag är hemma idag egentligen. Men det är så, jag ska vara här till imorgon. För att jag får inte gå till dörren som helst imorgon. Det är att jag har biverkningar. Jag sa det, men det är sant faktiskt. Jag får inte få gå till jobbet imorgon. Jag äter mosad banan och mosad ägg. Mamma är inte här nu, hon har precis gått till affären. Alltså affären. Och handlat rostbröd till exempel. Och provat till mig för att jag... Så här, jag är inte sjuk. Det är inte jag, utan det var att jag... Så här, jag är inte sjuk eller har feber, det har inte jag. Jag har bara biverkningar, det är därför. Men jag mår jättebra, jag är frisk. Jag är, vad säger jag? Som ni minns i tisdags, som var i veckan som var precis, som har varit precis. Så nämnde jag ju att, nu det var då, att jag ska göra nya vloggar. Både i år men också nästa år. Det stämmer faktiskt. Och de här vloggarna är nya faktiskt. Så sist jag gjorde vlogg var de med Kindra. Då är det ju om grunden av, alltså det är ju grunden till att varför jag tänder artister än idag. Faktiskt. Och jag kan ju säga att jag inte bara kanske. Alltså mosad då. Det är det sista som jag har gått ut, men jag måste äta det. Jag måste det. Faktiskt. Hjälp mig. Hur går det, Kenneth? Det går bra. Hur går det själv? Va? Hur går det själv? Det går bra. Priman är bra. Gör du en vlogg? Ja. Faktiskt. Det var sant varför vi är artister idag liksom. Det är för att vi har gjort en låt tillsammans som heter I Like You. Faktiskt, det var sant faktiskt. Jag har gjort det alltså många år sedan nu. Det är verkligen min idé att vi ska göra låten egentligen. För att jag har ju haft musik tidigare. Eller med ett band som heter Klaffen tror jag det heter. Ja, det är förlåt jag sa det, men jag själva musikbandet heter det då. Men det är inte längre. Det är en partlemur numera. Men då heter det så. Som mig. Och sjöng olika låtar. Tillsammans med Erik Hallqvist och Linda och Elfström och David Sira och de här. Och då var jag med ett tag. Och se hur det såg ut som. Då var jag med då. Och Gustav med och Johanna var med. Så det var ju olika som var med då. Och Dan. Och då frågade jag till dem. Eller då frågade jag ju till Dan om jag var till dem med. Och kolla liksom på liksom. Men absolut. Från det. Och sen. Redan då så sen det så. Väckte det antagligen starka reaktioner för det där antagligen. Alltså hon. Då var. Då hände någonting. Men jag tänkte egentligen. Det var redan där vi hittade musikens underbara kraft. Faktiskt redan då. Faktiskt. För musik är ju jätteviktigt för livet. Och jag kom på att jag kan göra låt här hemma. Och jag ska ju också göra det. Det är ju bara låt eller jag ska göra. Heller. Det är det. Egentligen. Så kan jag säga. Det är en låt som jag ska göra sen. När jag kommer bak till jobbet igen. Faktiskt. Jag hoppas att jag kommer tillbaka på onsdag igen. Och tisdag igen. Det är bara morgonen det går. Men. Alltså. Och den idén. Väckte oss. Alltså egentligen. I oss. Vaknade till kan man säga. Och. Det ledde till att vi ville göra någonting tillsammans. Och så satt vi i rastrummet, jag tänkte och Kitty tag och sådär. För Tindra sa en rolig sak om Sigrid sa till Kitty. Jag bara, Kitty, jag har hört henne hälsa på.
har jag sett Tinas hund Kira som jag såg också känner fortfarande än idag. Hon blir så happy! Verkligen, hon blir väldigt glad när hon såg mig igen i somras. När jag och Tindra var på seglägret så kom Kira till Tindra först. Hej Kira, sa typ. Och sen såg Elina som är då med och Tindras ungdomsledare. Som jag hade liksom. Och som vi umgicks med då. Och hon bara, är det din hund? Ja, det är det. Man vill säga till henne så här. Bara, gärna. Kira, kom då. Så här typ. Och när jag satt med min huk. Bara, känner du Kira också? Så jag bara, ja, det gör jag. Gör du? Ja. Bara, Kira. Hej Kira. Det jag sa då. Jag satt på huk. Alltså, huk. Då. Bara, Kira. Hej Kira. Det där typ. Eller, jag sa, hej Kira. Det där. Då såg Kira mig och verkligen sprang till mig på en gång. Bara, run to the way. Sen typ bara, run. Den där låten nästan som Kira haft en gång. Run, den där låten. Ungefär så var det, bara, run. Så här typ var det för henne då. Så sprang hon verkligen till mig. Och kom om mig på en gång och slickade mig och sånt här. Bara, Kira känner igen dig fortfarande. Sa Elina då. Sigrid sa det egentligen så väl. Så vi till deras syster bara, Kira känner igen dig fortfarande. Så här bara, jag vet, jag har sett henne tidigare för så länge sedan. Det kan du inte säga. Bara, hej Kira, sa Kira då. Bara, men hej, gud vad söt hon är. Hej, så här. Som, jag såg glad faktiskt. Men, då var den som Kitty träffade första gången. Och Tindra sa då att, Sigrid var rummen rolig då för att hon sa hej Sigrid, hon bara hej Sigrid heter jag, det där till Kitty. Hon bara hej, det där. Och då skulle Sigrid säga hej Kitty, jag heter Sigrid, det där. Men hon sa aldrig så att hon bara hej Sigrid, hon bara hej Sigrid heter jag, det där. Och när hon bakom sen berättade hon till det för mig om det. Att hon hade sagt så till Kitty. Bara, hej, Sigrid heter jag. Det är där. Och då började vi såklart skratta som bara där. Så vi pratade ihop och skrattade i alla fall. Både jag och Tindra och Kitty gjorde det samtidigt. Alltså på en gång. Vi skrattade ihjäl oss egentligen. Vi fick skratt i alla fall. Attacks i alla fall. Faktiskt av det där. Och det var så bra faktiskt. Och sen så kom dagen in. Bara. Och så sa jag bara till Tom, men ja, jag kom på en grej. Okej, kommer du ihåg ett tag när vi var på Rodrets sida? När vi började där? Ja. Kommer du ihåg att jag var musik då? Jo, med bandet. Ja, kommer du ihåg att jag sa att det var kul att vi sa med Tindra och Kitty? Just det. Och då sa han det, bara Tindra, Kitty. Victoria och jag har en idé om att ha musik tillsammans. Då vill ni också ha musik tillsammans med oss, mig och Victoria. För det var vår idé. Vårt förslag, eller vår idé. Jättegärna. Jag älskar musik, så jag säger. Det är inget som jag älskar, jag har hållit på med det. Jag har ju haft musikvideo tidigare på gymnasiet när jag var där dagen. För att jag och min klass gjorde ju en musikvideo till Queens låt med klassen. Och det var kul. För det var att jag var inlåst då. Men annars var det jättekul. Och jag ville jättegärna göra musik tillsammans med er. För att jag alltid tänkt om att sjunga och spela och sådär. Bara, självklart, det är också riktigt. Så här sa jag till er då. Bara, ja, det vill jag, sa hon då. Bara, men då gör vi det, sa någon då. Bara, kom så har vi det nu på en gång, sa han. Och så gick vi in i det här lilla rummet som Disney har numera. Min soffan. Inte familjerummet. Och då gick vi in dit och hade musik. Och då var det också då som jag sjöng på någonting. Bara, och nu bara,
så här tyst. Och de bara, så Tjena drack Jitti och de kollade på mig bara. De bara, vet du vad, du sjöng för någonting. Så här. De bara, ja du också du, du sjöng någonting. Kan du sjunga högre? Så hör man det, så här. Jag bara, absolut. Och så gjorde jag det, jag bara, I like you, do you know? Love me, is it true? Do you know? Before you go, I like you. Det där. Jag bara, det kan vara en låt. Jag bara, vet du vad? Du är ett geni, vet du det? Så sa Tindra som mig då, på en gång. Jag bara, va? Är det hur då? Ja. Vi sa att vi gör en låt av det där som sjunger på precis. Vi lägger till det där. Titta, vill du skriva på engelska så här? Du kan ju engelska, jag kan lära dig så här. Bara, gärna. Bara, bra Victoria, så här. Så kan inte dra. Och, Tindra sa det till mig. Victoria, så här sa hon då. Så kan inte dra. Bra Victoria, så här sa hon inte då. Va, vet du vad, det är en låt vi ska göra, sa han då. Va, va? Ja. Så Tindra skrev den texten på engelska för första gången. Och spelade in olika instrument och sen sjöng vi. Men det blev inte bra. Och sen tog han dagen på och han räckte in oss. Va. Så här har vi sjungit också. Och sen, men sen ser vi hans läppar som vi sjöng exakt som han sjöng. Fast det tyst då bara. Det här typ. Och då sjöng vi efter det där. Fast vi sjöng ju högre. Och sen efter det så lade vi till det där. Och sen efter det så satte jag upp det hela. Och sen blev det en låt av det hela. Och sen blev musikvideo mindre på det. Men det blev inte så bra. För Kitty ville vara med. Så det blev ingen musikvideo. Men däremot. Så vad kul med det är att vi kan ju säkert göra om musikvideon bara om Kitty med. Men däremot då så att det kom inom oss. Alltså, men det är någonting med musiken som gör så att vi älskar liksom. Och det finns energi i detta. Och det passar ju oss med att jag älskar musik och vi har haft musik tidigare på det. Jag har haft musik. Sen var det små, typ. Jag sjöng väldigt mycket. Jag gick på dagis väldigt mycket. Jag tänkte, eller på olika dagis här egentligen. Vi gick inte samma dagis. Vi gick på olika dagis. Men. Och förskolor. Men. Och så hade jag. Jag hade på Berghögskolan. Och jag hade på Knappenklasskolan. Här i Lerum. Det jag går förbi. Nästan varje dag om så. Och all musik där. Och sen på Sparry hade vi musik tillsammans. Det var också där som var alltså, under den här gången när vi gick på Sparry. Det var någonting som inte visste vad det var. Det var kärlek också. Det var det, men inte bara kärlek. Utan det var egentligen en kärleksförklaring egentligen, kan man säga väl. För att det var ett vänskapskärlek, vänskapskärlek inom vänskap, kärleksvänskap, som vänskap, liksom, inom kärleksgrej, kärleksvänskap, liksom så här, eller vänskapskärlek, liksom väl. Och det kom inom oss i det där. Så att vi som, när vi satt på musiken så satt vi så här. Och lyssnade på läraren, liksom musikläraren. Sen så bara, så ser vi inte vad händer. Hej. Hej, hej. Och bara. Och då åker vi händer ner. Så här, mellan stolarna. Så här. Och sen då man åt andra. Och sen. Så håller så här på något sätt. Och sen så. Bytte med att hålla i handen efter det. Du får avsluta blocken. Jag ska hålla handen så här efter det. Så här. Och bara som klappa så här. Och sen efteråt bara. Under min hand varstans. Eller jag tyckte jag gjorde det. Och så såg jag. Så såg vi på vad händer. Och så kollade upp på andra. Och bara.
Vi dör och vi ler mot varandra. Och sen dess har vi haft vänskapen hur länge som helst. Sen då till nu. Jag känner varandra sen typ BB kom sen egentligen. I hela vårt liv över 26 och ett halvt år. Över 26 och ett halvt, 23 år. Nu. Jag känner varandra hela livet. Men ändå har vi fått en vänskap för livet. Och vi har haft det så länge, verkligen. Jag älskar det. Och den vänskapen har hållit i sig. Hela vägen från då upp till idag. För då hade vi musik då också på Rosberg. Och sen efter så hade vi musik igen fast på gymnasiet. Så vi som har haft musik har följt med oss på sig egentligen i vår liv. Och sen har vi fått komma till dagsamhällsrätten. Nu är vi på väg en dag. Som musik tillsammans. Både jag och Kitty en hel del. Och sen började jag tända dem som är alltid igen. Och sen var jag tända igen. Sen dansade de ju dansade med mig en gång. Dansade Lucia. Och sen efter det så. Och sen efter det så. Sen efter det så har jag gjort massa låtar själv sen efter det. Så jag har gjort massa låtar. Så att numera så har vi musik fortfarande. För jag har olika låtar liksom. Det är 5-6 låtar ungefär nu faktiskt. Och sen har jag också gjort det. Men de har bara finslipat. Faktiskt. Jag ska göra det. Så det är som den här vloggen är som detta ändå. Att musik har följt med oss i vårt liv. Sen vi var små, vad säger egentligen? Vad säger egentligen? Som du ser i vloggen så har jag en stor tung bok. Har just den här. Och det är Öster Malmströms julkortbok. Som min mamma kollar i varje år. Och så gör jag det. Jag kollar just. Jag ser alldeles till tidigare igen. Men vloggen är om detta ändå. Att jag tänkte ha en så extremt nära vänskapsrelation med varandra. Titeln är just om det, faktiskt. Ändå, faktiskt. Så tänkte jag nu, innan jag säger då. Måste bara säga en annan sak snabbt. Så jag säger nu. Ja, det, Victoria och Tindra har extremt. Så jag säger nu. Det blir extremt. Ja, det är det. Victoria och Tindra har extremt. Nej, jag säger ja. Så tänker jag nu, så jag säger nu. Extrem eller väldigt fin eller Victoria och Tindra har det. Nej, vad heter det? Victoria och Tindra har. Varsågod, drick en slurk. Så dricker du lite te ibland. Det här slänger vi nu. På IVA. Ni drack hur mycket jag var liten. På tal om det, jag kommer fråga om det. Ändå. Man kan säga att ni har en jättefin relation till varandra. Ja, extremt, eller? Ser man det? Och väldigt nära, eller? Eller ser man så? Jag vet inte. Jo, det är väl. Vi tror att vi har en extremt nära relation till varandra. Ja. Jag tänker inte säga så här nu. Victoria och Tindra har en jättefin. Nej. Säger jag. Och så tänker jag nu så här. Säger jag nu. Och så avslutar jag vloggen då. Jag ska bara säga två saker. Först titeln och sen en annan sak. Så här djup och så va. Ja, och sen jag har en väldigt fin. Så att vi har en väldigt fin djup relation till varandra. Alltså en vänskapsrelation menar jag. Jättefin djup vänskapsrelation. Ja.
Jag tänker nu. Victoria och Tindra har väldigt fin djup lej. Vad säger man? Ja, bredvid. Ja, bredvid. Just det. Victoria och Tindra har en jättefin djup vänskapsrelation till varandra. Missa den här vloggen. I nästa vlogg så sa där. Då är de min proiva ändå. För jag hade mycket det när jag var liten. När jag var faktiskt studie och jag en del. Men innan jag gjorde den vloggen så ska jag vlogga om min pappa först innan det. Om att vi var typ, att vi mycket, ja, med han till hölset ibland. Missa den här vloggen. Och sist men inte minst. Om ni vill ha sån här kokbok som jag har här. Jag har ju två olika. Jag har Bonnie Taylors ballad och så har jag ju Per Mobergs kokbok. Men om ni har sån här julkokbok om Leif Malmström så får ni fixa det. Eller köpa sån. Jag har en sån redan för det här är egentligen min egentligen. Men mamma får kolla med mamma kollar den här varje år. Och det var det nästa helg så ska mamma börja baka inför julen. Nej, vad säger du? Ska jag säga då? Ja. Så här är det. Vad säger du då nu? För att det är många föräldrar. Många, det är mina föräldrar som håller på med mig till den. Bara för att de har uppmärksamhet. Men. Återigen. Om du ser mer av mig kommer ännu mer av det. Och glöm inte på den nu. Mer vloggar kommer det. Och mer nya vloggar kan jag säga egentligen. Så kan jag säga egentligen. Mer nya vloggar kommer det i år. Men också nästa år. Mer vloggar kommer det. Och även om min. Priva till och med. Och även såklart. Och pappa. Och såklart kommer jag och Tindra också göra vloggar såklart. Väldigt mycket. Både om innebandyn. Och jättemycket om innebandyn var det som jag säger egentligen. Jag kommer göra en massa stora vloggar såklart. Inom nyhetssammanhang. Och trädgårdsvloggar. Och kyrkvloggar. Nu var det allt möjligt. Den här stora vloggar. Och den här ballad som jag visar alltså i kokboken. Och även. Att mamma ska börja baka inför julen nästa år. Eller till nästa helg. Och att vi. Att, och jag. Och att. Och inte bara det. Men till en vloggen på onsdag igen. Nej på vippen igen. Angång och jul ändå. Så missade det. Om julfest att göra. Om jag själv pratar om det sen. Nej på vippen. Så missa inte det. Julfesten på Stockriket ska jag prata om då. Missa inte den vloggen. Min vlogg kommer det. Och glöm inte att göra. Och glöm inte att kika in mina föräldrar. Säga Instagram-konton. Eller säga tvärtom. Facebook-konton med oss väl. Vi ses nästa vlogg. Jag ska hjälpa.